Du har inte ens presterat någonting, men tack. Vi ska då prata kring webbtillgänglighetsdirektivet, praktiska tips. Ja. Ljudkillarna. Ska vi höra? Låter det bättre? Ja. Du får säga till om du vill ha högre. På en halvtimme ska vi titta på vilka krav ställer då webbdirektivet på webbaserat innehåll. Vi ska också ge tips på hur du själv kan testa viktiga tillgänglighetskrav. Se på lite lösningar på vanliga tillgänglighetsproblem. Och sen också fundera kring, blir det då automatiskt tillgängligt och användbart när kraven uppfylls? Kommer från ett företag som heter ETU. Och vad gör vi då? Ja, vi ger stöd och rådgivning till olika kunder, till exempel en kravspecifikation. Vi kan också vara med kring alltså, vilken satsning ska man göra. Expertgranskningar, att vi går in och tittar på 10 olika problem på en webbplats. Att det inte blir en fullständig analys utan man får kanske de viktigaste problemen på en webbplats. Vi analyserar utifrån standard för tillgänglighet och det är den standarden som vi ska prata om idag. Vi gör tester med användare och bland annat användare då som har någon form av funktionsnedsättning. Utbildar, alltså hur ska man då till exempel publicera på webben? Hur ska man göra tillgängliga dokument? Vi utför också en mängd med dokument som vi gör tillgängliga åt kunder. Just det, webbdirektivet. Det har ju trätt i kraft nu från den 23 september 2018. Trots att den svenska lagen inte har kommit på plats än, utan väntas ju komma den 1 januari nästa år. Och lagen kommer att heta lagen om tillgänglighet till digital offentlig service. Och då behöver man ju inte vara tillgänglig från dag ett, utan det gäller nya webbplatser ska vara tillgängliga 2019. Befintliga webbplatser, då har man lite längre tid på sig att åtgärda allting. Då är det 2020. Och det här gäller ju då inte bara webbinnehållet utan också dokument som läggs ut på webben. Även tredjepartsdelar ska vara tillgängliga 2020. Så om ni lägger ut till exempel en film på Facebook så ska ju den vara tillgänglig. Appar, då har man ett halvår till på sig. Så att det gäller ändå att börja jobba nu för att hinna de här datumen. Och de som berörs av webbdirektivet, det är ju offentlig sektor, men också skattefinansierad verksamhet som till exempel privat vård eller privata skolor. Vissa kommunala och statliga bolag och offentligt styrda organ. Och vilka krav är det då som webbdirektivet ställer? Ja, det finns ju då tillgänglighetskrav som jag kommer in mer på. Men det är också krav på kommentarsfunktion, att användare ska kunna kommentera brister på webbplatsen. Och inte bara kommentera utan också få återkoppling. Och de kan också begära ut alternativ. Om ett dokument inte är tillgängligt så ska de kunna begära ut att få det ett tillgängligt format. Sen ska ju också är det också ett krav då att rapportera
ett tillgänglighetsutlåtande. Och det har precis kommit en mall för det från EU, hur de här tillgänglighetsutlåtandena ska se ut. Men lite kort kan man säga att det handlar om att man ska redovisa vad som inte är tillgängligt på sidan, varför det inte är tillgängligt och presentera ett alternativ då på sånt som inte är tillgängligt. Och det gäller tjänst för tjänst, alltså om man har e-tjänster så ska man liksom rapportera för varje tjänst också. Det ska också finnas då länk till kommentarsfunktion och det ska finnas länk till tillsynsmyndigheten. Och tillsynsmyndigheten, det blir ju då den här nya myndigheten DIGG som kommer att vara tillsynsmyndighet till den här lagen. Och vad är det då för tillgänglighetskrav som ställs? Jo, det är man pekar då på en standard, HEN-standard, en harmoniserad standard. Och i dagsläget så finns det en upphandlingsstandard som heter EN301-549 som har uppdaterats med de nya riktlinjerna i WCAG 2.1 här i sommar. Och den kommer nog att bli det som blir HEN-standarden. De här riktlinjerna, upphandlingsriktlinjerna, eller standarden, där är det tre kapitel som man hänvisar till i webbdirektivet. Det är kapitel 9 som handlar om webb och kapitel 10 som handlar om icke-webbdokument och kapitel 11 som handlar om mjukvara. Och alla de kan man säga pekar på standarden WCAG 2.1, alltså Web Content Accessibility Guidelines. Mm. Och lite kort om WCAG då. Den är uppbyggd kring fyra principer. Och för varje princip så finns det riktlinjer. För varje riktlinje så finns det framgångskriterier. Och det är de här framgångskriterierna som är mätbara som man då kan analysera utifrån och säga om webbsidan är tillgänglig eller inte. Och varje sånt här framgångskriterie har ju en nivå, en prioriteringsnivå. Det finns nivå A, AA och AAA. Och lagen den pekar på att man ska uppfylla nivå A och AA. Och till varje sån där framgångskriterie finns då tekniker som man kan följa för att uppnå syftet med framgångskriteriet. Mm. Mm. Då är det ju så att vi pratar om lag och webbdirektivet. Men någonstans är ju också syftet faktiskt att vi gör det för någon. Så det handlar inte alltid bara om att följa en lag, utan det finns människor som är beroende av hur man gör saker på webbplatsen. Det här är en uppsättning från våra användartester, alltså våra användare som är med. De har olika funktionsnedsättningar som de är då med och testar. Den skäggiga uppe till vänster är Rickard som har varit med om en olycka och har stora problem att använda händerna för att navigera. Så han har något som kallas en trackball för att navigera. För han är det viktigt att man har tydliga navigeringsmenyer, stora träffytor så att han kan klicka med hjälp av den här trackballen. För han är det också ett problem att använda tangentbordet, att skriva. Så har man möjlighet att kunna tala in på en formulärfält till exempel. Den skäggiga bredvid är Rickard. Rickard är gravt synskadad och använder en skärmläsare för att läsa upp innehåll som finns på webbplatsen. Skärmläsaren tolkar egentligen HTML-koden, alltså det som ligger bakom en webbsida.
för honom är det jätteviktigt att koden är korrekt. Alltså att man har märkt upp saker på en webbsida. Att man har till exempel rubriker, korrekta länkar, alltså tydliga länkar. Med hjälp av rubriker så kan man navigera snabbare, hoppa mellan olika rubriker på en webbsida. Man brukar säga, är det här den största gruppen? Nej, det är det inte. Men det är oftast den grupp som blir utestängd först. Att det inte fungerar i skärmläsaren föran. Navigerar också, eller använder också mobil. Och då använder en annan form av skärmläsare som heter VoiceOver. Som han då styr med hjälp av gester. På en webbsida så använder han många gånger kortkommandon för att navigera. Bredvid så har vi Linda. Linda är synsvag. När hon navigerar så har hon en ganska stor skärm. Hon förstorar upp, alltså zoomar genom att använda kontroll och plus och zoomar upp till 300-400 gånger storleken. Hon kommer många gånger in i mobilvyn. Alltså att det ser ut precis som i en mobil för henne. Kontrast är en sån sak som är viktig för henne. Även att när hon väljer en länk till exempel och det händer någonting så ska det hända precis i anslutning kring där det händer. Om hon trycker längst uppe och en förändring sker längre ner på webbsidan så blir det problem för henne när hon har zoomat upp så väldigt mycket. I högra hörnet så har vi Hanna. Hanna har dyslexi. Hon har kanske inte jättegrav dyslexi. Men för henne så använder hon en skärmläsare som läser upp text. Hon är också hjälpt av de tjänster som man kanske har på sin webbplats. Det är just dyslexigruppen som behöver det stödet. För henne är det viktigt att det finns mycket underrubriker till exempel. Så att hon kan skumma av ett innehåll och gå in precis där hon behöver. Nedanför så har vi Bosse. Bosse har ADHD. För honom är det jätteviktigt att saker är placerade i korrekt ordning. Att det inte är ett rörigt innehåll. När det blinkar till exempel, en sån sak där han nästan inte kan koncentrera sig att hitta på en webbsida. Bilder tillför ingenting, tycker han. Att se människor som tittar tycker han absolut inte om. Om man jämför med Hanna som tycker att symboler, bilder är någonting som tillför någonting för henne. Sen har jag lagt in mig själv som där jag var Erika.1, något yngre, såg bättre ut, men jag ska säga jag såg bra, alltså när jag tittade. Numera kan jag inte läsa på mobilen utan att ha glasögon. Så att det är ju så att man hamnar ju i de här grupperna. Man har ju drag av olika, man är ju olika personligheter. Så att när jag är stressad så vill jag också ha enkla rubriker så jag snabbt hittar på en sida exempelvis. Min son som bröt armen och var tvungen att använda tab-tangenten för att navigera höll på att bli galen när han skulle spela till exempel. Så att ibland så är det att man tillfälligt faktiskt hamnar i när man behöver kanske lite extra hjälp på en webbplats. Den här tågperrongen symboliserar att det är, man pratar om, är det en femtedel. En femtedel som har någon form av funktionsnedsättning. Och många gånger så är det att man förknippar det med en käpp eller kanske med en rullstol. Men många av de funktionsnedsättningar som man har syns kanske inte. Ja. Vem är det som ska jobba med tillgänglighet då? Ja, det är ju så att
det måste bli er allihopa som måste dels ha kunskap kring det, men även jobba med det. Man har kanske en interaktionsdesigner som måste göra så att det är enkelt att förstå informationsstrukturen. Att det är pedagogiskt innehåll, att man förstår hur man ska göra. Man har programmeraren som ska göra korrekt kod så att den med, som är gravt synskadad ska till exempel kunna förstå att här är det rubriker. Designern som ska göra till exempel i det här fallet att han gör tydliga rubriker. Så vi som visuellt ser det här förstår vad som är huvudrubrik, underrubrik. Att den använder bra färger som ger bra kontraster. Man har en grafisk profil som man följer och ger till exempelvis redaktörer eller organisationen. Och längst upp så har vi då redaktören som också måste då skriva till exempel begriplig text. När vi pratar om rubriker, att rubrikerna ska vara begripliga. Och man måste också välja den rubriknivå som ska vara på webbsidan. Att jag har en H1, H2 och H3. Ja, hur kan man testa den här då? Ja, då kan man använda sig av olika former av valideringsverktyg. Site Vision har en egen tillgänglighetskontroll där man kan testa olika delar eller sidor på en webbplats. Det finns också på webbriktlinjer, som är en vägledning för webbriktlinjer, så finns det också manuella tester. Alltså att ni kan gå igenom och besvara olika frågor kring er webbplats. På V3Cs webbsida så finns det också, ja, hur många skulle du säga? Ett hundratal, ja, valideringsverktyg som man kan använda för att testa sin webb. Ja. Det här är ett exempel. Verktyg som heter Site Improve där man testar egentligen framgångskriterier per framgångskriterie. Jag trodde att det skulle kunna vara lite mer fel på den här sidan och det tror jag det är om man börjar titta på den mera. Men här innebär det att du klickar ner och så får du då ett nedslag per sida. Det finns då valideringsverktyg och det här kan jag väl tycka att ni som är redaktörer tycker jag bör ha någon form av valideringsverktyg för att granska små delar. Till exempel i den översta som heter Web Developer så kan jag då ta ut rubriker på en sida. Så att jag kan se, har jag korrekt rubrikstruktur på det här? Jag kan även titta, verkar de vara begripliga, att man förstår de här. Och den översta är för Chrome och den andra är för Internet Explorer. Mm. Det vi ska säga om valideringsverktyg, det är ju med valideringsverktyg, det är ju ett bra hjälpmedel, men den hittar ju inte allt. Utan det är ju en, mycket måste ju manuellt kontrolleras. Men man får lite hjälp på traven i alla fall. Till exempel så hittar den ju inte, om det står en felaktig bildtext så godkänner du den då. Om än det bara står bild eller något annat onödigt. Men hur ska man tänka kring bilder då? Ja, meningsbärande bilder, de ska ju ha en alternativtext som beskriver bilden helt enkelt. Ungefär som den där närbild babyfötter då? Ja, precis. Det kanske inte syns så bra, men alternativtexten på händerna, den är närbild babyfötter. Det tyckte vi var lite roligt. Falsk marknadsföring. Dekorativa bilder, de ska ha en tom alternativtext, allt snutt, eller ligga
som bakgrundsbild. Men ibland blir det fel här också då. Om vi tittar på bilden där det står vårdguiden 1177, den har blivit allt snutsigt. Alltså, och det innebär att skärmläsaren hoppar över den. Och i det här fallet så är det ju faktiskt en länk, en viktig länk, som man då hoppar över helt. Den under, där är det, står det, banner, tyck till om vår verksamhet, klicka här. Men texten på knappen är ju tyck till om kommunen, vi vill förbättra vår service. Man börjar alltså samma text på knappen som i alternativtexten. Så klickbara bilder, de ska ha en alternativtext som beskriver egentligen vars länken går. Bild med en bildtext under, som i exemplet är längst bort. Där blir det jättekonstigt om man hoppar över bilden. Alltså skärmläsaren hoppar över bilden, men sen kommer en bildtext. Det är lite svårt att förstå vad den här uttryckta texten är för någonting. Och texten under så står det ingång till barn- och ungdomshabiliteringen. Men man får ingen beskrivning av själva ingången. Precis. Jo, tulpanen skulle vi också nämna. Det är ju inte alltid så lätt att veta om man ska ha en alternativtext eller inte. En tulpan till exempel. Ja, det beror ju på. Det är ju det här med tillgänglighet, det är ju inte alltid svart eller vitt. Utan det beror på kontext. Om den här tulpanen bara är utfyllnad för att vara vacker, då kan man ju sätta en tom alternativtext. Men ska jag köpa en tulpanlök och veta hur den ska se ut när den kommer upp, ja, då är det viktigt att beskriva hur tulpanen ser ut. Och det här är ju sånt som en valideringsverktyg skulle ju godkänna alla de här egentligen. Men det kan ju bli också väldigt fel. Ett framgångskriterie handlar då om att man ska ange i kod vad sidans olika delar har för roller. Det står bland annat omkring rubriker, att vi ska märka upp rubriker i olika nivåer, H1, H2 och så vidare, för att beskriva vilken struktur de här rubrikerna har. Formulärfält och ledtexter, tabeller, lister. Och när vi kan använda HTML så kan vi använda något som kallas VAI-aria, för sånt som inte går att uttrycka med vanlig HTML. Vad har vi för exempel på det till exempel? Ja, men det kan vara till exempel om jag vill berätta att en navigeringsmeny är huvudmenyn och en navigeringsmeny är undermeny. Då kan jag tala om det med VAI-aria. Mm. Och det här är ju då ett exempel på hur en tabell ser ut. Och den ska ju då vara kodad på det här sättet. När ni använder då till exempel Site Vision så är ju många av de här delarna redan programmerat på ett korrekt sätt. Ja, och det här är då ett exempel på där vi visuellt har gjort rubriker. Så att ska jag sätta igång den? Du kan sätta igång den. Så att här så har jag då gjort rubriker för den översta delen med märk upp olika delar. Jag har använt listverktyget för att skapa. Och här tittar jag då i mitt valideringsverktyg och ser då att det som är under är ju faktiskt, trots att det är fet och svart, så är det en rubrik. Utan jag har gjort bara texten fet. Och under, jag vet inte om ni känner igen det. Ibland så är det ju så att vissa redaktörer kan hitta på andra saker som man använder i listverktyget. Utan man använder då symboler istället för att skapa en lista. Och problemet med det är ju att man inte har märkt upp de här delarna med HTML. Så kommer jag här med en skärmläsare så kommer den aldrig uppfatta att den nedre delen är en rubrik och en lista. Utan det här är bara vanlig text.
Och det skulle ju inte ett valideringsverktyg upptäcka heller, utan lite koll måste man ha själv då på de här delarna. Mm. Det finns en riktlinje kring färger också, att enbart färg ska inte bära information. Och här har vi ett exempel där den övre bilden, där är länkarna blå. Och i den under bilden, där har vi tagit bort färg, för alla ser ju inte färger. Och då blir det ganska svårt att förstå att det där är länkar. Det här uppfattar man ju mer som rubriker egentligen, när man ser det i grått. Och där säger då riktlinjen att det måste framgå på något mer sätt än bara färg. Och då har vi gjort ett exempel här med understrykningar. Då förstår man ju att det är länkat. Men det kan ju också handla om att man sätter en länkpil framför en länkarna, en symbol. Så att det får inte vara beroende av färg. Man ska ju också tänka på att inte hänvisa till C-text i den gröna rutan till exempel. Eller till höger eller vänster, för det är ingenting som en skärmläsare för gravt synskada uppfattar, utan för dem så är sidan är en sida. Det finns ingen vänster eller höger. Ett annat exempel på det här med färg, det är ju när man har diagram. Att här hänvisar man ju då till olika partier med olika färger. Men den som inte ser färg blir ju det där jättesvårt. Vad skulle man då kunna göra åt det där? Erika. Ja. Här hade vi något. Mönster till exempel. Mönster, precis. Man skulle också kunna skriva i cirkeln, så skulle man kunna skriva med text också. Mm. Eller att man har pilar med, så att man kopplar ihop området med text. Och kanske också skarpare linjer mellan de olika delarna. Mm. Så där såg den ut i färg. Ett annat exempel, det är ju färger, alltså kontrast mellan för- och bakgrund, egentligen mellan text och bakgrund. Och där finns det angivna värden för vilken kontrast det ska vara. Och på AA-nivå så är det värdet 4,5:1. Och det finns valideringsverktyg som, där man kollar kontrasterna. Vi brukar använda ett enkelt verktyg som heter Color Contrast Analyzer, där man kan med en pipett klicka på texten och klicka på bakgrunden, och så får man fram uppfyller det här värdet. Och för att uppnå bra kontraster så kan man ju då lägga såna här bakgrundsplattor mot en bild till exempel, istället för att lägga texten direkt på bilden. Då blir det ju ofta en dålig kontrast. Det har också kommit ett nytt kriterie kring färger, och det är att även grafik ska ha en bra kontrast mot bakgrund. Och där är kontrastvärdet 3:1 på den riktlinjen. Och det blir ju viktigt till exempel i det här exemplet med gula symboler till olika sociala medier här. Den där har ju för dålig kontrast. Och här har vi ju ingen text heller att stödja på. Den skulle ju kunna klara sig om det skulle ha stått symbolen för Facebook, och så står det Facebook bredvid. Då klarar sig. Klarar man att uppfylla den här framgångskriteriet? Exemplet nedanför som är rött och mörka symboler, de klarar inte heller kontrastvärdet, men här finns det ju text också. Och då blir det inget krav, men jag tycker man ska ändå tänka att symboler, har man dem så bör de ju synas. Så att det ska väl alltid vara bra kontrast. Det fanns också en länk där med slutet, så här står det en liten pdf-symbol som också har för dålig kontrast. Och det förmedlas ju inte på något annat sätt än genom den här symbolen. Och den är ju viktig, för att den symboliserar ju att oftast kommer det öppnas ett nytt fönster, och det är en annan format. Så att den
bör också göras bättre. Mm. En annan framgångskriterie, två stycken egentligen, som handlar om tangentbord. Och det innebär att man ska kunna tabba på en webbsida. Och det kan ni ju testa då genom att använda tab-tangenten och navigera er framåt. Och det vi ska visa nu, det är när jag skulle vilja gå till för att välja vart jag ska gå. Åka, resa ifrån. Så jag använder tabben och jag vill egentligen inte ner i det här, utan jag tvingas ner för att jag ska kunna ta mig till och välja vilken flygplats. Så får jag ändå lov att gå igenom de här olika flikarna och länkarna innan jag då tar mig till från. Sen kan man säga också, de hade också, jag vet inte, uppmärksammade längs den översta tabben, så hade de en dold länk där jag kan hoppa direkt till från. Men dock ändå, ingen bra lösning, utan man ska kunna tabba bara i själva menyn. Så att tangentbordsstyrning, så handlar det om att man ska kunna nå allting och man ska inte fastna i någon tangentbordsfälla som jag inte tar mig ur. En annan också som berör tangentbordsanvändning, det är synligt fokus. Och här har min kollega problem med träffytorna, nu? Tror jag. Ja. Mm. Så här använder vi då tabben för att ta oss fram, och här är det ju ett väldigt tydligt tabbfokus. Lätt att följa med, se vart jag befinner mig. Och de har lite olika, alltså bakgrundsfärg men även understrykning för att ta mig framåt. Så här är ett bra exempel. Här däremot så är ju rubriken är ju lite svårläst. Inte helt bra kontrast hela vägen. Just det. Mm. Ett annat framgångskriterie handlar om länktexter. Och pratade om att man ska vara tydlig. Det ska beskriva tydligt vart länken leder. Ett av syftena är med det är att om jag som gravt synskadad använder skärmläsare så kan jag slå ihop länkar i en lista. Och på det sättet så kan jag navigera snabbare på en webbsida. Om jag då har 4 klicka här och 3 läs mer, så är det problem att förstå vart de här leder. Nu går vi vidare. Och blir det då automatiskt tillgängligt när de här kraven uppfylls? Nej, man kan göra fel. Man kan göra rätt enligt WCAG och ändå blir det inte särskilt tillgängligt. Och det beror till exempel på att innehållet kan uppfattas som rörigt. Eller att läsbarheten blir dålig. För det finns inte med riktlinjer. Det är som en AAA, läsbarheten på sidan. Men vi menar ju att det viktigaste är att gå tillbaka till där. Vem gör vi det här för? Testa med användare. Och använd valideringsverktyg också, men kontrollera själva också. För ditt valideringsverktyg är riktigt hela sanningen, men absolut en bra hjälp kring det här. Ja. Mm.